Idag ska vi prata om koll på vattenläckor från toaletter och andra typer av system. Vi ska också prata om hur du kan se användningsmönster för allt från vattenkranar till vattenpumpar på distans. Jag tänkte också gå in på hur du undviker att vattenrör fryser eller att du ser om det finns en risk för legionella. Häng med ska jag presentera Vattenkoll Smart. Vattenkoll Smart består av tre stycken delar. Dels så har vi en gateway och sen så har vi också två stycken trådlösa sensorer. De här trådlösa sensorerna kommunicerar med gatewayen med hjälp av Bluetooth Low Energy. Och de här sensorerna de mäter både luft- och vattentemperatur. Och den här informationen det använder de för att räkna ut till exempel hur ofta det spolas i ett rör eller om det finns risk för vattenläckage. Sensorerna är oerhört enkla att installera. Själva gatewayen den ansluter ju som sagt via mobilnäten och till den så kan man också ansluta externa temperatursensorer. Så från gatewayen får du information om temperatur och luftfuktighet där den finns installerad, men du kan också ansluta externa temperatursensorer för att övervaka olika rum, du kan ta yttertemperatur eller till exempel temperaturen på andra rör i anläggningen. De här sensorerna de rapporterar hur ofta det spolar i ett vattenrör och det här kan ju vara något man kan sätta på en toalett för att se till exempel hur ofta en toalett spolar. Det kan också användas för att sätta på en pump eller vattenkran för att se användningsmönster. Och varför vill man då ta reda på användningsmönster? Jo, men det handlar ju mycket om att IoT kan skapa insikter och med de här insikterna om till exempel hur ofta en toalett används så kan vi ju planera inför ombyggnationer. En toalett kostar kanske 100 000 att bygga och då kan det vara bra att veta om den här toaletten används så ofta som man tror eller om man kan dra ner på antalet toaletter i byggnaden till exempel. För vatteninstallationer som pumpar och kranar kan det handla om att se hur ofta den här hårdvaran egentligen aktiveras, alltså hur ofta en pump går. Jag själv använder det för att till exempel se på en bevattningspump att den inte startar och stoppar när man inte är på plats utan att den bara går när den ska. Och det här kan man ju använda i andra typer av anläggningar naturligtvis än hemma i min trädgård. Där finns det ju exempel på andra tekniska installationer där man kan se till exempel hur ofta någonting i en anläggning fylls på med mer vatten. Vattentemperaturmätning kan man också använda för att se risk för frysning men också för att se risk för legionella, det vill säga om det är lite för svalt i rören. Och den här typen av larm den kan man då sätta upp i våran plattform som kommer med Vattenkoll Smart. Ja, men hur kommer vi igång då? Jo, men gatewayen den måste vid installation aktiveras och aktiveringen den sker på det sättet att man öppnar kapslingen, man aktiverar en strömbrytare efter att man har kopplat in ett batteri och så skruvar man ihop den igen. Ganska enkel installation och sen på botten av enheten så finns det en plugg där man kopplar in nätdelen. Den kommer att fungera kanske upp till en vecka på batteri om strömmen skulle försvinna. Den gör ganska täta uppdateringar så runt en vecka är realistiskt. Själva vattensensorerna då, de monteras på rören och då finns det på baksidan en liten grå fyrkant som ska sättas så att den har kontakt med vattenröret. Sen sätter man ett buntband runt, buntbandet följer med. Och det går alltså att använda den här på flera olika ställen så man kan flytta runt den. Det fungerar med vanliga standardbuntband om man skulle behöva renovera till exempel. Så man behöver inte ha det specialbuntband som följer med vid installation. Och när man har installerat de här vattensensorerna så trycker man på den lilla knappen på sidan och då kommer man att höra ett pip och då börjar de att skicka data. Och nästa gång gatewayen läser av sensorerna i närheten så kommer den att fånga upp de här sensorerna när du har aktiverat dem och börja rapportera in data till plattformen. De här sensorerna de har också en ytterligare egenskap och det är att de kan mäta om en toalett läcker. För att läckande toaletter det är ett potentiellt dolt problem. En toalett kan läcka flera 100 liter vatten per dygn utan att man lägger märke till det. Jag pratar faktiskt i helt egen sak. Jag hade en toalett i ett gästhus som stod och spolade när ingen var där under en halv sommar. Och nu i efterhand när jag har kunnat mäta så har jag konstaterat att den spolade ungefär 60 gånger per dygn. Lite vatten, ungefär
2-3 liter varje gång. Så 180 liter vatten rakt ut under 30 dagar. Det blir en hel del vatten i onödan. Så med hjälp av smart algoritm så kan de här sensorerna mäta om det finns någon form av smygläckage på till exempel en ansluten toalett. Och här kan vi då se ett exempel på hur det kan se ut i plattformen. Det här är en anläggning med två toaletter, då en handicap-WC och en vanlig WC. Och så här kan det kanske se ut hemma hos dig. Du har en toalett på en våning och en annan toalett på en annan våning. Och i mindre kontor ser det också ut på det här sättet. Behöver man ha flera sensorer så kan vi addera dem till gatewayen. Den fungerar med ytterligare trådlösa sensorer än bara de här två. Men det här är i alla fall ett bra exempel. Och apropå bra exempel, jag tänkte att vi skulle titta in i en installation som vi gjorde på test i Mjärdevi Center i samarbete med Sankt Kors. Här är Mjärdevi Center och här ska vi installera olika sensorer. På bottenplan ska vi installera två sensorer som ska övervaka toaletterna. Så man går den här korridoren allra längst in så finns det alltså två toaletter som vi har fått använda för det här testet. Det ena är en handikapp-WC och det andra är en dam- och herrtoalett. Så bredvid toalettstolen så har vi fäst Agardio-sensorn här direkt på inkommande vatten. Och det är superenkelt. Det är ett buntband som bara tar sekunder att installera. Själva gatewayen, ja, men den har vi gömt ovanför undertaket ute i korridoren utanför toaletterna. Den här korridoren jag gick igenom alldeles nyss. Och där ligger den bra. Ja, men det var allt om Vattenkoll Smart. Vattenkoll Smart, det är ett smidigt sätt att få övervakning på ett par vattenrör för att mäta legionella, för att ta reda på användningsmönster eller för att se risk för läckage i olika typer utav toaletter till exempel. För mer information om Vattenkoll Smart och våra produkter från Induo så besök vår hemsida www.induo.com. Där kan du också chatta med vår kundtjänst. Känns det bekvämare så ring oss på 08 659 43 00. Ha en fin dag. Tack och hej.